Hockeyallsvenskans highlights presenteras i samarbete med Svenska Spel. Får börja om. Eller ja, Niklas Johansson är framme och stressar. Får tillbaka pucken. Bra läge för Johansson. Skjuter, men ställde en puck som Händemark jobbar på. Får tag i den också för Andersson. Och tar iväg ett avslut, men håller de utanför sig hela tiden. Så här vad man kan lita på då. Vindel på. Ja, det är Filip Vindlert som gör 1-0. Han fick en riktigt bra träff där, tror jag. Det är ju en ganska dålig vinkel att skjuta på det där. Och det där är ju enda stället han kan göra mål på. Han träffar precis, så det är bra gjort. Det är ett jättebra avslut. Ja, Filip Andersson får hämta upp långpassning. Meningen till Hetta, den hamnar där också till slut. Kvist då. Avslut. Hetta. Lukas Ekstol Jonsson på blå. Kim Karlsson, Ekestad Jonsson skott. Och pucken ligger och dansar på mållinjen. Och ja, hittar Edblom. Tillbaks till Palmjörk. Björklund får lite snurr i anfallszon här. Palmjörk kommer kull. Edblom med en backhand avslut. Lavander med avslutad också. Där fram mål. Det kommer ringas på. Det kändes. Ska säga med bakom målet kameran. Ja. Vi frågar om det hand. Andersson igen. Stressar Kim Johansson högt där. Och Lill Sajs på mål. Ja, helt öppet. 5-3 läge. Och då gör det. Direkt skott. Och han måste ju förflytta sig målvakten. Och hinner inte. Då blir det en lucka mellan benen. Hinner inte. Styrs av Ekestad Jonsson. Han håller kvar den. Niklas Johansson till Megafil. Avslut där. Mål! Det är mål! Ja, tursamt. Där Moldén klubbar. Mållinjen så fort. Ser vi. Ja, jag vet inte. Ska se här. Den tar både på klubban och i ansiktet eller något liknande. Ja, axeln eller något. Ja, singlar över en hel.